sitter jag på Hilda och är på Adrogen och har satt upp lite tre små bra övningar. Inga höga hinder så, utan bara en travövning, en galoppövning med ett hinder och bom före, bom efter. Och en bomövning i galopp. Och jag tycker de är jättebra för det är liksom tre bra, jättebra övningar och att man kan liksom variera med passet. Så att nu är jag jättesvett för jag har suttit på en jättejobbig Hilda som är jättepigg och jättespänd. Och nu har hon börjat liksom så här slappna av och ta till sig jobbet. Så att jag tyckte vi ser lite. Denna övningen som är här, det är mellan 3,5 meter ungefär. 3,5 meter någonting. Och där är bom för och bom efter så att de får runda språng och liksom får en bra språngkurva. Det är bra för Hilda som hon hoppar väldigt rakt och flakt oftast. Och den travövningen ni ser där borta, där vet jag inte exakt avstånd men jag provade mig fram liksom. Och där lyfter de på benen, det är liksom varannan bom där. Den är bra. Och sen här står jag mitt i övningen, men här är en galoppomövning som är på 15 meter. Och här ska jag kunna rida på 4, 5 och 6 galoppsprång. Ska jag kunna göra. Så jag kan variera galoppen och variera storleken på galoppen. Så jag tänkte visa lite. Så jag börjar, jag varierar lite. Thank you.
här för att ni ser, jag kommer tragla detta tusen gånger tills hon tar övningen rätt. Hon är fortfarande inte, hon är duktig men hon gör det fortfarande inte rätt liksom. Hon är jättestor, nu är det mycket gräsklippor och Tobbe kör runt i sin gräsklippor på huset, så att det är mycket att hålla koll på samtidigt, typ så här. Men hon var duktig och gör okej. Så nu ska jag göra några gånger till, men ni ser liksom ungefär hur det kan vara i början på ett pass till Hilda. Ja, hoppas ni tar del av liksom övningen och göra dem hemma och så.